Tjena allihopa, välkomna till en ny vlogg. Idag, just precis har jag checkat in på ett hotell. Och idag så ska vi faktiskt bege oss ner till Red Bull Gaming Atmosphere. Där man lanar och spelar och har det gött. Där har jag riggat upp min setup. Och sen ska vi faktiskt ta en buss till en annan stad. Så att jag ska gamea mitt första Fortnite game på en buss. Så att det är det ni ska få hänga med på här idag. Så att jag tänkte redan nu att vi beger oss till gamingcentret eller gaminglokalen där jag kommer att spela i LANa en vecka. Så vi drar mot gaminglokalen och bussen. Nu är vi här i Gaming Atmosphere. Jag vloggar. Vloggar du först då? Nej, men kör samtidigt då. Ja. Så nu är vi på gaminghuset. Vi ska se hur det ser ut. Du är sneak peek för er först här, vänta. Så här ser det ut. Jag måste kolla först. Ja, jag kollar så här, jag ser. Nej, får jag kolla. Kolla, upp. Oj, fel. Upp, fel. Hej! Så här ska vi sitta i en vecka. Oh my god. Hey, kolla. Det är jag. Kolla. Det är du, gubbe. Där är jag. Kolla, ryggtavlan. Hej, det var fett det. Där kommer jag sitta. Där kommer Linus sitta. Där kommer Sweeblis Emma sitta. Och där kommer kompan Oliver sitta. Så vi kommer köra nu. Nu ska vi i alla fall åka iväg. Ska jag gå? Hej då. Nu ska vi i alla fall ut och nu ska vi ut och lana på road. Vi ska ut och köra roadtrip. Lana på roadtrip. Right, då är vi här på gamingbussen och vi har riggat upp allting som ni kan se. Ja, och jag ska tänka spela, jag vet inte om det är Sveriges första Fortnite game i en buss eller kanske världens första Fortnite game i en buss, men jag tänkte möta Linus. One v one mot Linus. Så redan nu kan ni kommentera, vem tror ni vinner, jag eller Zaitros? Han kommer vinna. Och ja, här är ju liksom, vad ska man säga? Jag vet inte vad jag ska säga. Vi kan kolla här på setupen, hur allting är uppsagt. Så har vi Fortnite här, nice dator, nice där och hela setupen är med. Och den här bussen, riktiga sportsäten. Ja, den är allt man kan tänka sig. Men nu hoppar vi in i gamet. Round 1. Är det då? Ja. 1, 2, 3. Det här är fan lite nervöst. Fuck. Fan att jag ens kan göra triple edits för detta. Jag tar mig in i 40. Nej. Jaja. Nej. 1-0. Tre. Det är inte ofta man får se My versus Leans. Oj, jäklar vad jag laggar här nu. Oj, du trappar in mig. Ja, cracked. Nej, du skämtar. Medan Leans ramlar ner så kan ni så kolla och se utsikten. Vi är mitt ute i skogen just nu. Är det Leans? 2-0. Kör du seriöst? Kom igen nu! Kör vi här, vi kör ju på laptops med. Typ utan internet. Wow. 3-0!
Nej, jag losar nu. 29. Är du minisar? Jag har inte det. Har inte du minis? Nej, jag har inte minisar. Skämtar du? Nej. Alltså, det är ju fusk. Jag trodde att du med hade minisar. Nej, jag har inga minisar. Alltså, du sa ju ingen el. Jag sa ju det. Nej, det är ju fusk. Det är ju fusk. Nej. Jo. Cracked. Matchboll, har du tagit minisarna? Du glömde minisarna. Fy fan vad det är langa. Så, och sen crack. 5-0. Så jag har redan vunnit. Du får ju köra nu tills du vinner. Jo. Skämtar du? Jag kan köra utan minis då. Ja, nu kör vi då tills du vinner. Nej. Jäklar vad varm jag är nu alltså. Åh nej, jag kommer inte upp. Oh, det är ju fan, det är bump. Vad har vi Linus då? Han är längst ner. Taggad, 21. Han trillar ner igen. Oh. Cracked. Nej, jag trillar ner. Jag kommer upp. Jag kan inte göra allt för många edits här nu, känner jag. Taggad. Ja. Ja, bra jobbat. 6-1. Där har vi det. Där har vi gameplay i en buss i alla fall. Kanske världens första. Nej, kanske inte världens första, men Sveriges första kanske. Fortnite i alla fall. Då kör vi. Vanligt gameplay då. Ska vi vända med dig eller? Nej, jag kommer till dig. Är du redo? Har du minus på det? Ja. Nej, ja. Jag slänger. Ja, varsågod. Första gången vi spelar överhuvudtaget. Okej, vi kör typ en sån här. Ja, där är bil framför oss. Linus! Nej, fan min mic. Min mic trillar ner. Nice. Akta nu, aliens. Okej. Jag skjuter ner aliens. Nej. Åh, oh, men palla! Jag har noll mats. Ja. Nej, jag har mats. Jag har lite. En åka kille! Men, avlid! Nej, han drog med launch! Va? Aha, men va? Är du inte i fight? Jag har åka kille. Nice! Ficka! Kan jag få något? Tack. Det är något bra. Vad fan har du? Jag pushar dig, jag skjuter på honom, det är lugnt. Hämta bilen! Han är cracked! Jag tar biljäveln! Nej, hämta mig då! Nej, jag är dum. Det är roligt. Ja. RIP. Är det cracked? Det är lugnt Linus, jag har dig. Det är lågt. Jag är död. Jag är död. First kill. First kill! Let's go! Det är fler här. Är det? Bra. Död. Bra carry! Oj, en här. Vad är det? Utanför, cracked.
där. Två döda, tre döda. Linus, du gör ju ingenting. Är du svär i mitt team? Här kommer en båt. Han är på mig. Kommer den till? Crack. Wow. Matsen. Lamarna är ju astryga. Ja, jag vet. Vi ja, kör vi då. Skjut han. Kolla han då. Cracked. Han. Oh. En död. Här en. Åh jäkla. Lag. Nej. En är i min box. Ja, jag har ett HP. Jag fyrar upp en Linus. Det gick så bra och så började lagga. Jag har fastnat i trädet. Jag kommer dö av fall damage. Hej! Jo. Ska jag skjuta han? Du kan inte gå upp över och bygga. Jag vill ju ta det ut. Kan jag komma ner? Nej. Kan jag hoppa ner där? Hoppa ner bygg. Jag testar. Ja. Nej! Kan jag inte reviva dig? Jag hade min kanon. Vad är den då? Den ligger bakom den uppe. Ja, jag måste bara hila. Vad är UFO:t här? Det är en sån. Oj. Nu kört. Skjuta lasen grej. Geet! Okej, bra. Tror du på mig? Jag tror på dig. Ladies and gentlemen, welcome to Air Force 21 Cruising Group in Space, and Aaron going to where is it? It's going to be here 15 minutes. You can go to Max's room or Max. Thank you. That's good. Yeah. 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 Oh, rock the base set. Alltså vilken mes! Det är fan 1v3. Eller? 1v3. Kan du kolla om de är samma lag? Ja, så folk släpp. Ja, men fy fan! Gubbe! Helvete! Ja, nu är det för fan moving. Han som har high ground nu. Jag är död. Nej, jag förstår inte! Du är i alla fall. EGVP. All right, vi har precis hoppat av bussen. Klockan är 2:30 på natten. Kommit tillbaka till mitt hotell. Och
Ja, jag hoppas ni gillar denna videon. Ni har fått se gamingbussen, lite av där vi sitter och gamar och sen ett gameplay under bussresan. Men gillar ni såna här IRL-grejer och när jag gör grejer på riktigt så utanför gamingen så är det bara tumme upp videon. Subscriba, så ses vi nästa. Ha det fett. Hej.